E, upp i 5, e, Förenkla. Vi har ABC, jag har skrivit av A här. Vi har till exempel 2X plus 2X plus 4X multiplicerat med 4X. Multiplicera med 4x. E, prioriteringsregel säger att vi kan börja med multiplikation. Så 2X är därmed 2X, och därmed 16X upp till 2. Alltså jag började med den här. Så. Både positiva. Och Sen jag har addition som jag ska ta hand om. Två stycken X adderar med två stycken X så har jag fyra X. Och Sen adderar jag även 16 X upphöjt till två. Det är inte mycket mer vi kan göra. Okay, och där tar vi B. Vi har 5x i parentes, upphöjt till 2. Subtraherar det med 5x, upphöjt till 2. 5x, upphöjt till 2 i parentes betyder att ni måste upphöja varenda tar, av varenda faktor. Så. Subtraherar sen det med 5x, upphöjt till 2. Så so, vad har vi nu? 5 upphöjt till 2 är 25. Jag måste ha lika med där, lika med där också. X upphöjt till 2 subtraherade so, med 5 x upphöjt till 2 så so, har vi nu 25 subtraherade so, med 5 så so, har vi 20 x upphöjt till 2. fortsätter med C. Så so, har vi 2x upphöjt till 2, subtraherar med 2x, adderar med x, och sen multiplicerar med x och sen adderar med 2. Prioriteringsregel säger att vi måste börja med multiplikation den här gången. Så har vi x upphöjt till 2 och sen adderar vi med 2. Vi har två x upphöjt till två, sen adderar vi en till så har vi tre x upphöjt till två. Och Sen subtraherar vi två x och sen adderar vi två. Kom ihåg bara att när ni förenklar, ni ska inte lösa någonting x. Det är många elever som fortfarande har problem med det. När man förenklar, ni kan inte lösa x. Ni måste vara förenkla, därför vi pratar om uttryck just nu. Eh, och Sen när ni multiplicerar, naturligtvis ni kan ni multiplicera vilket tal som helst, men när, när det är variabel, ni kan inte addera de som är inte är lika. Till exempel, x upphöjt till 2 är inte exakt samma som x upphöjt till 1. I b till exempel, vi har, läst, eh, vi har eh, förenklat 25 eh, x upphöjt till 2 Minus 5 x2 till två, därför att bägge två är x till 2. Annars vi kan vi inte göra till exempel i C. Vi kunde inte förenkla mer, vi, kan vi kunde bara addera de som har med x 2. inget mer. Så kom ihåg det.